Så där, jag är tillbaka igen med Erland på Välkommen. Tack ska du ha, Erland. Vad kul att vara här igen. Ja, vad kul att ha dig här igen. Ja, det var länge sedan vi satt så här i bild, du och jag, och provade någonting. Det var det faktiskt. Jag minns inte riktigt när det var sist. Kan det ha varit singelkasken från Craig Ellicky? Det kan det faktiskt ha varit. Tiden går fort. Ja, å andra sidan, ett tillfälle som den minns man länge. Ja. Så det glömmer man inte i första taget. Men idag ska vi inte fokusera på den eller något annat vi har gjort, utan vi sitter ju här för att vi ska få en liten, ett litet smakprov, en liten tjuvstart på Cinderella Whiskey Fair och vad ni kommer ha med där. Jajamän. Och det är ju spännande att höra. Vad är det vi har framför oss här? Ja, vi har, hur ska jag uttrycka det, en liten tvådelad flight här. För att hälften av den här flighten kommer att finnas med på masterclassen. Och de två andra flaskorna som finns med i flighten är två nya whiskies från Aberfeldy som vi kommer att sälja under Cinderella Whiskey Cruise, eller Whiskey Fair. Okej, så det är, de här två kommer man alltså kunna köpa på båten? Ja, det stämmer bra. Och de här två, de får man ju då köra en masterclass om man vill ha. Exakt, de här två buteljeringarna som är ruggigt, ruggigt bra, måste jag, med risk för att föregå det kanske, men det, jag blir nästan så lite barnsligt uppspelt när jag får titta på flaskorna här. De två kommer enbart finnas att avnjuta på masterclassen och inte gå och köpa. Så vi kan väl göra som en liten spoiler då, att vill man prova de här två whiskerna som vi har i uppsatta i linan här, så är det masterclassen eller masterclassen som gäller. Det är ju tre stycken till antalet på torsdagen, fredagen och lördagen. Ja, men det är samma innehåll i de tre. Ja. Ja. Och fokuserar de bara på de här fyra då, eller har ni något annat med där också? Det kommer finnas komma lite andra buteljeringar som kommer att komma med direkt leverans från Skottland, bland annat från Aberfeldy och destilleriet där. Och det är också unika buteljeringar, så att, jag har inte riktigt fått hela listan spikad ännu. Jag förstår. Men jag vet att det kommer att dyka upp mycket intressanta saker direkt från Skottland. Jag var ju där förra gången. Det var Cinderella Whiskey Fair. Jag var på er masterclass. Och det, åtminstone den gången, så var det ju ett antal överraskningar med. Som man kanske inte hade räknat med. Så man får hoppas på att det blir något liknande den här gången. Jag tror, utan att darra för mycket på manschetten, kunna lova att vi kommer nog hålla samma klass och kanske ett snäppet bättre till och med. Om, ja, du får ju avgöra här med tanke på provsmakningen. Men det ser väldigt lovande ut. Det låter kul. Låter fantastiskt kul. Det ser vi fram emot. Ja. Men nu ska vi väl börja med det vi vet om. Det är det här som kommer finnas på båten. Och vad är det vi har i första glaset här? Första glaset så har vi den nya Aberfeldy, en 16-åring som faktiskt har fått sin finish, eller fått en finish på Madeira-fat. Två typer av Madeira-fat. Det är en typ av Madeira som heter Malmsey och en som heter Boal. Och efter att ha då gett Aberfeldy den sedvanliga lagringen, refill bourbon, lite first fill bourbon, under då, vad blir det, nästan då 15 år och lite till, så har man då upp till ungefär 10 månader gett en slutlagring eller finish av den här Aberfeldy på just de här två typerna av Madeira-fat. Och sen då mixat ihop det här så att man får en Madeira-finish på det. Mm. Och ja, i övrigt så är det tämligen välkända förutsättningar för Aberfeldy i core-rangen. Det är en volymprocent på 40. Och 16-åringen kommer ligga här nu på Cinderella på 899 kronor, om jag inte missminner mig. Men är det så att det här då är en literflaska till och med? Det är en literflaska, ska tilläggas också. Ja. I sedvanlig eller i sann tax-free-anda så är det en literflaska på 16-åringen. Ja. Stora syskonet, 21-åringen då, har i mer eller mindre genomgått samma process. Lite längre lagring då på vanliga fat, men sen också upp till 10 månader ungefär, lite beroende på batch, på de här två typerna av Madeira-fat. Mm. Och den här är helt ny, den här 21-an, eller har den funnits en stund i något annat sammanhang? 21-an kom ut nu precis här före jul, har då funnits på vissa utvalda travel retail eller tax-free butiker, men egentligen är det väl den första
hur ska jag uttrycka det, stora premiären för den svenska whiskypubliken nu. Man har ju kunnat prova 16-åringen här under hösten på båtarna, men 21an är mer eller mindre helt ny ute på marknaden för den svenska whiskykonnoissören. Spännande. Vi ska ju tillägga det också att för er som har druckit Aberfeldy 16 och Aberfeldy 21 så är det här alltså inte samma, utan det här är Madeira finish. Och det är inte det, det är i de tidigare som har funnits 16 och 21. Och 21, jag antar att 21, den vanliga 21 finns kvar också, även om den inte finns just på tax-free. Precis, jättebra. Det är precis som du säger. Den 16-åring som man kan hitta på Systembolaget i Sverige har ju mer en sherry finish på Sherry Oloroso. Mm. Och den finns ju inte att köpa på tax-free eller travel retail. Likaså 21 som vi har på Systembolaget har inte heller den här Madeira-finishen. Så att de här två ska vi ju då klargöra att de är ju exklusiva just för tax-free-kunderna helt enkelt. Precis, det är ju förvillande lika flaskor kan man säga. Så ja, det kan vara svårt att se skillnaden, så jag tänkte det kan vara bra att nämna i alla fall. Ja, absolut, och det är väl egentligen formspråket och bildspråket är ju detsamma, men man kanske har fläskat på lite med på etiketten att det är lite större siffror och sådär, men man får hålla ögonen öppna faktiskt för att kunna göra skillnad. Och vad ska vi säga om 21-åringen också då? Den kommer på en 70 centiliters flaska och den kommer ligga på ungefär 1590 kronor om jag inte missminner mig då på tax-free-sortimentet. Ja, lite dyrare än den ordinarie 21-an. Ja, det är den. Ja, det sätter ju vissa förhoppningar på den. Att det är bra också. Ska vi prova 16 här och inleda det här ska vi se. Jag har ju faktiskt provat den här en gång förut och faktiskt inte delgett er med hur den är. Skam på mig. Men den här gången så ska jag väl faktiskt ha någon åsikt. Det är en härlig doft på den här. Inte så Aberfeldigt typiskt tycker jag. Även om man känner lite av den här honungen och de här grejerna i doften. Men det märks att den är Madeira finish, helt klart. Jag kunde ju inte hålla mig. Jag började ju dricka direkt här. Det är lustigt. Första gången jag provade den här, då uppfattade jag inte att den var så där särskilt lik den 16 som finns på bolaget. Jag tycker den är betydligt mer lik nu. Och så har den en härlig, alltså den här Madeiran tar inte över på något sätt, och det är inte någon Madeira-bomb på det sättet som man kan ha med vissa sherrylagrade. Det här går igenom att det är en Aberfeldy. Den har sin signatur och sin karaktär. Men den kanske inte har, det finns en speciell karaktär i just 16-åringen, som den som inte är Madeira kask. Ja. Och den kanske inte nödvändigtvis märks av så mycket den här. Nej. Utan den här är mer som core-angen i sin stil. Och det är ju, jag tror att den vanliga 16-åringen har just den här lilla omfen i form av att den har sherry oloroso. Den här tycker jag, den får just lite av en annan typ av sötma som dyker fram. Och en liten lätt syrlighet som kan dyka fram någonstans också. Nästan som en liten syrlig strävhet. Absolut. Men den är absolut inte sträv, det ska vi inte säga. Nej, det är sötman finns där. Stephanie McLeod då, Aberfeldys master blender, ja, eller John Jorensons master blender ska jag väl säga. Hon har ju uppfattningen att Madeira is Aberfeldys best friend. Och, jag tycker det ger en annan karaktär till den på något sätt. Och sen har jag noterat själv när jag har låtit den här stå ett tag och stå och lufta lite grann så kan man få fram väldigt olika toner, också lite beroende på temperatur. Men man kan få en sån nästan liten mjölkchokladig ton och lite så nästan marshmallows som kan dyka upp. Men då kräver den att den kanske får stått och lufta lite längre än vad den gör. Så att den är lite av en kameleont någonstans. Men det upplever jag att Aberfeldy överlag är. Jag menar, jag är ju som bekant ett stort fan av den ordinarie 21-an. Tycker den är jättebra. Men det finns dagar när jag tar en liten Aberfeldy 21 och tycker att, nej men vad är det här för någonting? Det här var ju inte alls den whiskyn jag drack senast. Så att den är en kameleont och den är väldigt situationsberoende också. Ja. Vissa dagar fantastiskt, andra dagar, men det här är inte samma whisky. Och det ändå är det från samma flaska. Ja, det är ju fler gånger man har möjlighet att dricka den, desto mer förvånad kan man bli varje gång att den innehåller så många bottnar. Bra, och jag säger faktiskt bra, det är bra träighet i den här också. Jag gillar när det är kännbar träighet i whisky, och det är det definitivt i den här 16-åringen. Och det är inte alltid det så i en 16-åring. Nej, den har
verkligen ja, tagit åt sig av faten. Jag misstänker att den här finishen kan väl vara hyfsat aktiva fat också i den här Madeiran. Jag har bara en känsla av det. Och det, den information jag har fått, det ska ju vara någon form av first fill fat på Madeiran. Man använder sig av. Och det är väl troligtvis att man ska få en ordentlig impact också under de här 10 månaderna som vi pratar på den här finishen. Att den ska verkligen kunna ge precis någonting. Så att, lite samma tanke egentligen som man har på den vanliga 16-åringen med den här Oloroso och finishen på ett first fill Oloroso fat. Kul! Vi går vidare då. Ja. Så tar jag nästa lock här. Ska vi se. Och här har vi då är det här 21an. Yes. Den med Madeira. Och den sa att den skulle landa på 1590 på båten. Lite dyrare än ordinarie 21an. Så att, som sagt, förväntningarna får väl ändå ligga därefter. Ja. Att det här ska vara något, addera någonting utöver det. Åldern känns ju direkt att den här är ytterligare mogen. Man har en liten annan ålderskänsla på den. Den känns lite vuxnare. Lite mer värdighet. Ja, värdighet var ett bra ord. Det var ett jättebra ord. Det är precis, det är en värdig Aberfeldy. Madeiran jobbar ju väldigt fint i doften med den här grundtonen som den har. Lustigt tycker jag, för den här, den känns betydligt mer spritstark, eller alltså cask-like, än 16-åringen. Men vilken. Den här kommer i väldigt många dimensioner. Ja, rulla på sådär på något sätt liksom i munnen. Och vi ska ju nämna också det är ju som sagt Befeldys core range, den är 40% i det man har satt det på. Det är ju en utmaning i min bok att klara att bära upp smaker ordentligt på den här, hur ska vi uttrycka det, i dagens läge tämligen förhållandevis blygsamma alkoholnivån. Att ändå liksom få det att bära hela vägen. Och ja. Ja, den här var. Det i min bok, nu är jag ju partisk naturligtvis, men då... Ja, det gör jag också, jag gillar ju det här. Ursäkta. Nej, men jag tycker den här har ju definitivt alla kvaliteter från den vanliga 21an. Men Madeiran har adderat ytterligare, och inte bara en dimension, utan flera dimensioner på det här. Den har inte tagit över, den har inte förstört grundtonen på något sätt. Så den är 21 på steroider. Ja. Det är nice. 21 med extra allt. Precis. Ja, nej, jag kan konstatera som vi har sagt tidigare att jag är också lite partisk, för att Aberfeldy 21 är en av mina favoritwhiskys. Jag tycker den är jättebra. Jaha. Det var en bra början. Ja, men det här, då vet man ju vad man ska handla på båten i alla fall. Så då var det klart. Skönt. Och det finns ju möjlighet att provsmaka Aberfeldy nere i montern på bildäck då. Så att om man inte vill köpa grisen i säcken så har man ju i alla fall möjlighet att se om det är någonting som passar ens egna smaklökar. Det är ju inte alltid... All whisky passar alla helt enkelt. Så är det ju. Även om Aberfeldy just är ju en sån smaksort som det är svårt att tycka illa om. Man kanske inte har den som favorit heller för en del. Men den är svår att tycka illa om. Ja, den är... Nu ska man hitta rätt uttryck här som inte vare sig sänker eller höjer den allt för mycket. Men det är en lättillgänglig smakprofil på något sätt. Exakt, jag tror inte vi ska säga lättdrucken, för det är den inte nödvändigtvis. Men lättillgänglig är en bra beskrivning. Då ska vi se, då ska vi gå in på de här som... jag ser ju lång väg att de här lyser av superexklusiva releaser som man aldrig kommer att se igen. Jag antar att jag inte är helt fel ute här. Du är inte helt fel ute, för nu tar vi oss in på den delen av linan här som är exklusiv för masterclassen. Det är ju som sagt en eller två av de whisky som kommer finnas med på masterclassen här på båten. Och den första här är en whisky faktiskt som jag bara har läst om tidigare och som jag aldrig faktiskt trodde att jag skulle få se en flaska av. Och än mindre faktiskt få smaka någonting av. För att det här är en Altmore från John Duran Sons Exceptional Cask Series. Och det här är ju då
limiterade upplagor som man då har jobbat med att plocka fram exakt rätt fat och sen göra single cask buteljeringar av. Vi har ju haft en sån buteljering i Sverige och det var just den här Kriegerlecky single casken som just hade den här Madeira finishen. Nu i det här fallet så har vi då här en Altmore som är 31 år gammal. Det är den absolut äldsta Altmore jag har stött på. Och det är en limiterad upplaga på totalt 302 flaskor. Med en cask strength på, vad är det nu, 54,7% om jag inte missminner mig. Och den här är ju exklusiv egentligen för tax-free eller travel retail i Asien. Ja, det är Asien som ska sno all vår bra whisky nu igen. Ja, vi har då uppenbarligen lyckats med en ordentlig fritagningsoperation här. För att det har då kommit ett antal flaskor just exklusivt till den här masterclassen för den här provningen. Men det är ingenting som kommer att säljas i, vad jag förstår, i Europa eller någonstans annars. Och sen är frågan hur många flaskor det finns kvar, det har jag ingen aning om. För det är 302 flaskor av en 31-årig whisky brukar kunna få ben tämligen fort. Mm. Jag vet ju det att när vi just pratade om den här Kriegerlecky Madeira Cask som ju fanns att köpa i Sverige så var ju den för sin kvalitet eller för sin storhet så var den ju väldigt billig i förhållande till hur bra den var. Jag antar att eftersom den här är riktad mot den asiatiska marknaden så pratar vi en helt annan prislapp på det här, där den går att köpa. Ja, jag har inte fått någon exakt prislapp men om jag inte missminner mig så tog vi 2395 kronor för den här single cask. Ja, jag har fått det var så. Och jag tror väl att vi utan problem kan ta 10 gånger den prislappen på det här i dagens läge. Jag har ingen exakt siffra men jag skulle tro 10 gånger prislappen och lite till kanske till och med. Det vill säga, det här är kanske inte whisky man köper hem, även om man skulle hitta den på en tax-free i Asien. Men desto större anledning då att kanske gå på masterclassen och kunna testa något sånt här. Absolut. Jag säger så här, det är få förunnat ja. Att få dricka sån här whisky. Så 38 år gammal, single cask, har legat på ett sherryfat. Det är lite oklart exakt om det är ett first fill eller om det är ett second fill-fat. Jag skulle väl kanske luta åt att det är ett first fill-fat. Vi får se vad näsa och gom har att tala om här. Men som sagt, 54,7%. Ja, en klassisk sån här nördetikett också med massor av information på. Jajamän. Jag kan tänka mig att det är kanske extra viktigt om man hade tänkt ta de priserna för en whisky. Då är målgruppen är nog, bryr sig nog kanske vad innehållet är också. Vi får hoppas på det i alla fall. Ja, det ska bli mycket spännande. Vi har ju provat Altmore tidigare, även lite äldre Altmore. Men ingenting så här gammalt som sagt. Nej. Och kanske ingenting så här exklusivt heller. Det har inte nödvändigtvis varit single casks som vi har provat. Oj, oj, oj. Färgen på den här är ju... Den är ju ganska mörk, men inte så mörk ändå som man kanske kunde tänka sig på en 31-åring. Det är så här lite beroende på... Nu sitter vi i kanske lite jobbiga ljusförhållanden här, men jag tittade på den här på något tillfälle så den var liksom, såg nästan rubinröd ut. Nu är det mer så här, ja, ska jag uttrycka det, bärnstensfärgad kanske i den här miljön. Men ja, om vi pratar om att Altmore, eller förlåt, Aberfeld kunde ändra karaktär beroende på temperatur och sinnesstämning, så tror jag nog även Altmore här kan ändra färg beroende på vilken ljussättning vi har. Ja, absolut. Ja, det här är ju... Det här är en sån här som nästan är lite svår att beskriva, faktiskt. Det finns väldigt mycket. Det är som en komplett efterrätt av whisky. Och Altmore för mig, den... I sitt grundutförande så är det en ganska rak whisky. Med en väldigt tydlig signatur. Men de här som är lagrade på vinfat och liknande, de får en helt annan karaktär. Dimensionerna deras någonstans. Jag kommer inte exakt ihåg vad vi har provat, men jag tror vi har provat 12, 18, 21 och kanske 25 till. Ja, det kan nog stämma. Tidigare tillfällen. Och om vi pratar då 12-åringen som den som vi har haft tidigare i Sverige tillgänglig.
Det finns 18 och 21 tillgängligt plus 12 då på taxfree i dagens läge. Mm. Även om de just de äldre buteljängarna börjar liksom bli lite svårtillgängliga nu också med tanke på att det är så hög efterfrågan. Men här ska man vara ärlig och säga att om man smakar den här på masterclassen och sen går och köper en Oldmore 12 eller 18 så kommer man bli ganska besviken. Om det var det här man letade efter. Ja, om jag säger så här. Man har vridit på alla reglagen här på max. Ja. Och en 31-årig whisky som då har legat, vad jag förstår, enbart på ett skärefat under hela den här tiden. Det är inte andra typer av inblandning av fat här, utan det är liksom ett rakt skärefat. Ja. Det ger ju dimensioner som man inte hittar i yngre whisky. Det är så enkelt det är det. Ja, jag måste smaka på den. Oj, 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 oj. Det här blev en sensory overload. Så där så att det tåras lite i ögonen. Mm. Oj, jösses. Vad mycket saker som händer på en gång. Mm. Otroligt vindriven. Russin kommer såklart. Men så kommer ju alla de här tränoterna och en hel kaskad med smaker. Jag känner kryddighet och läder i den här också. Det finns mycket som helst. Mm. Den är fullmatad. Och inte ett spår av att den här skulle vara träförstörd. Nej. Inte ett spår av det. Ja, det är det som är imponerande. 31 år och ett fat. Det är det som får mig fundera på first fill eller refill. Det är ju någonstans man kan tänka sig att det här kan inte vara en first fill. Nej, ett first fill fat hade troligtvis den hade mördat den här. Mördat den här, men nu vet jag att Oldmore är väldigt ståndaktig just mot att hantera fat. Mm. Det finns någonting i fatkemin där, eller i destillatkemin, som gör att den klarar, står emot lagring väldigt bra och interagerar väldigt bra med faten. Men någonstans ändå får man tro att ett first fill Oloroso och en sherry butt som det är i det här läget fallet då, det skulle även vara den här övermäktig, men ja. Mm. Man har inte fått ut så mycket flaskor ändå. Om det är en butt så är den ju närmare 600 liter, va? Är det inte så? 500, 600 någonstans. Det är 500, jag har inte exakta måttet i huvudet. Men om man har fått ut 300 flaskor, lite drygt. Så den här har ju haft duktig åtgång genom åren av Angel Share. Det är halva fatet borta. Ja. Det är så mycket kan man ju konstatera, och kanske lite till och med. Mm. Men den håller ändå rätt bra styrka på 54,7. Så den där har den inga problem. Nej, det är jag tycker nosen på den redan från början lovar jag oerhört mycket. Jag får ju den här sherryfatskaraktären, lite kaffetonen, får jag lite choklad, det är någonting som dyker upp för mig. Ja. Ja, det, you're in for a ride om ni provar den här, så kan man säga. Den är väldigt, väldigt smakrik. Det är nästan lite för mycket om man inte är beredd på det. Man ska njuta av den här i flera omgångar så att man kan ta till sig nya smaker hela tiden. Ja. Den här är precis en sån här whisky som, när det är whisky som är så här dyr och exklusiv, så brukar ju folk säga att det kan aldrig vara värd de där pengarna. Och det är den säkert inte heller. Men det är faktiskt så att en sån här whisky, det är enda tillfället du kan få den här sensationen. Det är så stor skillnad. Ja. Enastående. Ja, staplat på varandra. Det skulle vara jättekul att ställa den här mot Kriel eller Madeira faktiskt. Ja. Även om jag tror att jag skulle tycka att Madeira vinner. Mm. Men jättespännande. Mm. Nu kommer halmtonerna också. Till slut. En kvart senare så dyker de upp. Ja. Ja. Spännande. Och slutligen så har du någonting mer exceptionellt här. Ja, vi har ju varit inne på Kigaleki lite titt som tätt här under kvällen. Och vi har fått med oss en butelj av en väldigt speciell Kigaleki. Ja, den ser ut att vara från något hotell. Ja. Det står Hotel Cask Strength på den. Precis. Och den här Kigalekin är en single cask också. Exklusivt buteljerad just för Kigaleki Hotel i byn Kigaleki. Jaha. Så det finns. Så det var en hotellwhisky alltså? Ja, det är en hotellwhisky. Och det är en limiterad upplaga på 510 flaskor. Mm. Och
Senast jag kontrollerade med min kollega häromdagen faktiskt, så är liksom de här flaskorna helt och hållet på upphällning nu. Det har sålts några via, vad ska man säga, den här shoppen som finns på Aberfeldy. Mm. Men sen har egentligen majoriteten av flaskorna varit tänkta att säljas enbart på hotellet i Kriegerregi, på Kriegerregi Hotel. Så också en cask strength, i det här fallet på 57,2%, så att det är en rätt maffig historia. Ja. Och det är även här ett sherryfat involverat, och jag skulle tro, när jag pratade med dem lite, att det, allting pekar på att det är ett refill sherryfat av något slag. Men är den också lagrad då hela vägen på ett enligt uppgift så är grundlagringen till stor del gjord här på refill bourbon som man gör. Det är ju lite klassiskt refill bourbon för på Kegeliki. Och sen har man då vid något tillfälle här flyttat över det här till ett sherryfat. Jag är inte exakt säker på exakt när, var och hur. Det kanske Matthew Cordinger som kommer att hålla i masterclassen kunna reda ut lite grann. Men det finns en väldigt tydlig sherryfatsinfluens i det. Och eventuellt kan det då vara så att jag har fått lite olika bud om det även är då ett refillfat från första början. Mm. Jag är faktiskt lika nyfiken som du för att få reda på det här, var det landar i slutändan. Ja. En stor, tämligen stor andel sherryfatspåverkan i jämförelse med en vanlig Kriegerregi som brukar vara mer bourbondriven överlag. Och vi ska nämna det också. Vi sitter här och bara pratar om refill och first fill och hej och hå. Refill, det betyder alltså egentligen att man har använt fatet tidigare för att lagra whisky och alltså dragit ur en del av sherryn eller madeiran eller vad det nu är man har använt någonting. Medan first fill, då är det första gången fatet används för att lagra whisky efter det har lagrat sherry. Exakt. Eller innehållet sherry ska vi säga. Ja. Ja. Och vi behöver ju inte gå in på alla fatdetaljer här, men man kan ju säga att ett first fill fat ger ju mer karaktär till whiskyn eftersom att det finns mer smakämnen kvar i fatet. Precis. Och ett refillfat är lite lugnare i påverkan på whiskyn i sin tur. Min kollega brukar prata om en tepåsanalogi. Det är ungefär som första gången man använder. Första gången man använder tepåsen, då blir det väldigt mycket smak och färg. Andra gången man använder den så ger det mindre smak och färg. Mm. Och det kan ju vara föredrag när man ska lagra någonting i 31 år till exempel. Yes. Så kan det vara lite riskabelt att ha tepåsen i 31 år. Precis, det är mycket möjligt. Och här har vi då som sagt en ålder på 21 år då. Och det här är flaska 409 av 510. Så att vi, om vi nu har fått flaskorna levererade i samma följd som de är konsumerade så är det inte många kvar. Nej, precis. Men vad spännande. Och den här, går den att köpa alls, har du, eller vad? Den har gått att köpa förut lite på Aberfeldys destilleri och vad jag förstått och på hotellet då. På hotellet. Ja. Men hur det är nu i dagsläget, det vet jag inte om det finns någonting kvar ens överhuvudtaget. Nej. Hur kommer det sig att man vill ha en så pass exklusiv whisky på hotellet? Är det destilleriet som äger hotellet så att säga? Eller är det någon fristående verksamhet? Det är en fristående verksamhet vad jag känner till. Och det har funnits en tradition faktiskt att just Kriegerregi Hotel har haft Kriegerregi Hotel bottlings just från destilleriet i Kriegerregi. Jag vet i alla fall om en som har funnits tidigare. Det är mycket möjligt att det har funnits fler än en. Så det att, kanske är någon slags tradition där att destilleriet och hotellet alltid har jobbat så. Ja, det skulle inte förvåna mig. Och jag menar, det är en liten by. Det tar 10 minuter att gå från hotellet upp till destilleriet och knacka på porten. Så att, det skulle inte förvåna mig om samarbetet har varit tämligen liksom långtgående sedan tidigare. Jag har en väldigt djup och fin sötma i den här. Ja, det är mycket sherry. Ganska lite Kriegerregi i doften. Jag är lite nyfiken på vad som händer. Jag tycker sherryn ligger också på toppen här verkligen. Och vad som skulle hända om man skulle batta ner den här lite grann. För det är ju, ska prova det lite. Som sagt, 57,2% är... Oj. Ja. Sherryn kommer ju direkt. Men det kommer lite Kriegerregi bakom. Den här härliga dieseltonen som jag gillar. Den är... Smutsigheten någonstans, ruffigheten finns där. Det är, hur man packar in den i liksom en elegant kostym eller hur man ska säga. Liksom, så finns den där flåbusen kvar där under någonstans liksom, och bråkar.
Det kan ju faktiskt vara så att för att vara en hotellwhisky kan det vara det bästa jag druckit. Det här är inte vad man förknippar med så här färjans egen whisky eller något annat, utan det här var lite annan klass på. Ja, det är uppenbarligen bra klass på hotellen i Skottland, i alla fall i byn Kilkenny. Ja, exakt. Jättetrevlig och inte överträd, men den har trätoner, den har Kilkenny-signaturen och precis lagom med sherry skulle jag säga på den här. Jag har ju vattnat mig lite här och jag får ju också någonstans den här intrycken som jag kan förknippa med Kilkenny, att man får lite av den här tropiska frukten som dyker upp lite parallellt, som ett parallellt spår här med sherry. Men avvägningen är, och som sagt, 57,2%, det är en rätt maffig alkoholstyrka på den här. Ja, så det är det. Den har klarat sig bra i 21 år. Jag tycker också, jag gillar ju den här syran som jag känner nu. Kommer i efterhand och ligger som... Ja, det visar egentligen bara att den är vinlagrad. Mm, så är precis. Det. Men vi ska faktiskt börja avrunda här. Vi har fått en bra tjuvsmak, får vi säga då. Ja, på, precis. På vad som komma skall på Cinderella Whisky Fair. Och för att summera, de här två, de kommer ni kunna köpa på båten. Jättekul tycker jag. De här två, de kommer ni bara kunna prova på båten på Masterclass. Och sannolikt bara där. Om ni inte jagar om i Asien. Och ni hörde ju själva, prislappen på åtminstone den här kanske inte är så konsumentvänlig. Nej. Men med det sagt, stort tack Erlend för att jag fick komma och prova den här serien. Och så ses vi väl på båten, hoppas jag. Mm.